Blåvitt inleder med boll i det här derbyt. August Herlingmark skickar upp mot Tobias Anna, men det är fint av Kolben Sigthorsson vidare mot Tärner. Blåvitt som trycker på inledningsvis de första minuterna. Och här kommer Ajers. Hossam Ajers försöker rita in i mitten. Det är straff av IFK Göteborg. Vi var inne på det inför matchen. Tobias Anna mot Peter Abrahamsson. Säsongen, det tredje från straffpunkten när han ger gästerna ledningen på Isingen. Ja, det är inte första gången han kliver in fram till den här punkten i pressade lägen, för jag vill säga att det här är ett pressat läge. Här kommer Wålemark. Tern kliver in framför. Wålemark får ändå med sig bollen. Han har Randus med sig in i straffområdet. Jeremejeff vill ha bollen, men Wålemark avslutar själv med vänstern. Friberg lyfter in. Tycker Häcke-publiken och spelarna. Randus kommer ändå till ett avslut. Han är stis klara. Friberg lyfter in mot Jeremejeff. Ja, här kan det bli ett 3-1 läge till och med för IFK Göteborg. Hossam Ajers sätter fart. Han har Sigthorsson med sig in i mitten. Ajers avslutar. Abrahamsson räddar och Sigthorsson får inte returen på målen. Islänningen Berggren. Wålemark avslutar på nytt, touchar på Blåvitt spelare. Det är Lindsson som blir ledare för Häcken! Ska det lossna nu för Leo Bengtsson som gör sitt tredje mål för säsongen i andra raka hemmamatchen då. Han satte två mot Östersund. Nu kvitterar han för Häcken i derbyt. Ja, trist på hemmaplan, Leo Bengtsson, men också ett Häcken som vi sa för någon minut sedan har kommit in i matchen på allra bästa sätt. Titta på det, man spelar bort ett mittfält, man är 3-2 där centralt. Första passningen djupt, andra passningen och så tredje boll. Fin boll från Friberg mot Wålemark. Patrik Wålemark och omkull, ingen strafftecknare, de där direkt. Nej, andra straffsituationen på väldigt kort tid nu för ett Häcken. Fint idag han lurar. Och så är han sig iväg. Kommer hela vägen också. En perfekt passning är det faktiskt där också. Karlsson skickar in mot Jeremejeff. Tackar den vidare mot Irandus. Åh, vad fint spelat av Häcken. Lund till avslut. Och det är turen där hon går av kul. Och den här gången blir det straff för Häcken. Kristoffer Lund blir neddragen i straffområdet. Adam Ladebäck pekar på straffpunkten i den 38:e minuten. Och Alexander Jeremejeff. Jeremejeff, vad är det som händer? Du måste ju spela. Irandus står ju sopren framför mål. Ah, det där är inte okej. Vi ska kolla på offsidefällan också. Hur det såg ut. Häcken som ju rukar vara som starkast första kvarten av den andra halvleken. Inför dagen har en tredjedel av deras mål kommit. Och här är det mål! Hissar honom lite som matchens man i den första halvleken i alla fall. Och det finns väl sämre. Ut mot Jakob igen som kan skicka in på nytt. Och här! Marcus Berg reducerar för IFK Göteborg. Han fortsätter att göra mål i varannan match. Nu gör han sitt fjärde mål för säsongen. Marcus Berg, och nu skiljer bara ett mål mellan lagen. Ja, men verkligen, han är alltid på plats där inne. Vi
precis som vi sa, hur utnyttjar man Marcus Berg, det är det som är nyckeln lite grann. Och som vi också sagt några gånger, det här är ett ganska enkelt medel att ta sig in i den här typen av matcher. Pazetas vill att Abrahamsson ska komma ut, det blir missförstånd och det är nystraff för Göteborg. Missförstånd i Häcken gör att Göteborg får en ny straffspark med 4 minuter kvar av ordinarie tid. Använder straffområdet, se till att vara i straffområdet. Det borde vara mantrat för Göteborg, vi ser att man... Två av de straffarna mot just Häcken alltså. Här är Tobias Anna mot Peter Abrahamsson igen och han missar! Säsongen när han har chansen att kvittera för IFK Göteborg i den 89:e matchminuten. Och han som så ofta pratar om att han älskar de här lägena, den här gången bommar han Tobias Anna in i mitten. Skickar in där och här kommer Pazeta. Med stormsteg mot hemma.